Han heter Andreas Winkelman och är 48 år gammal. Sedan lång tid bor han ensam i det här huset på en ö ute i havet. Taket har länge varit skraltigt och efter senaste höstregnet har det börjat läcka på allvar. Hej Johan. Hej. Hur står det till? Jo, tack. Hur har du med luftröret? Ja, det var skit. Du, jag har faktiskt en flaska hostmedicin där hemma som du kan få om du vill. Tack. Du kan väl komma förbi någon dag? Ja. Så kunde vi sitta ner och prata ett tag också. Jo. Jag ska ner till posten här innan de stänger. Ja. Men vi kan väl ses någon dag? Hej då. Hallå? God dag. Mitt namn är Anna From. Winkelman. Jag skulle ringa ett viktigt samtal men vår telefon är sönder. Ja, det går fint att låna min. Varsågod, stig in. Tack så hemskt mycket. Det står där borta. Tack. Tack. Stockholm 400-979. Vill ni ringa upp och säga vad samtalet kostar efteråt? Tack. Jag är Elis. Det är Anna. Förlåt att jag stör. Kan du ta reda på någonting till du kommer hem ikväll?
Andreas satte in någon pengar i Basel när pojken blev född. Jag skulle behöva de pengarna nu. Ja. Ja. Gjorde han aldrig det? Varför det då? Du skulle ju hjälpa honom. Vi har talat om de pengarna. Jag förstår inte. Elis, det är ingen vanlig förrättningstransaktion vi talar om. Det betyder faktiskt någonting för mig detta. Och det är inte pengarna. Elis. Ja. Ja. Vi ses ikväll. Jag tog reda på vad samtalet kostar. Oj, tack, det var väl ingen brådska. Välkommen åter. Det går bra att använda telefonen när som helst. Mellanspel von Sydow, 4. Max, hur ser du som skådespelare rent personligt på den här Andreas Winkelman? Jag tycker han är väldigt besvärlig på ett sätt. Därför han har ju så länge försökt gömma sig för sin omgivning. Hans misslyckade äktenskap och hans juridiska besvärligheter har ju tvingat in honom i något slags återvändsgränd där han försöker dölja sin identitet, helt enkelt. Och han försöker utplåna sina egna uttrycksmedel. Och det där gömstället har ju, utan att han kanske själv har blivit medveten om det, förvandlats till ett fängelse för honom. Svårigheten för mig som skådespelare är väl att försöka uttrycka uttryckslösheten. Käraste Anna, jag kan inte längre leva tillsammans med dig. Den sanningen har jag skjutit undan ganska länge eftersom jag älskar dig. Jag varken kan eller vill leva med dig längre.
Jag tror inte på några nya försök eftersom varken du eller jag äger allvarlig vilja att förändras. Men jag vill inte ge upp eftersom jag vet att vi bara kommer att gå in i nya komplikationer som i sin tur utlöser hemska själsliga skakningar, fysiska och psykiska våldsamheter. Jag ber dig därför att inte ta kontakt med mig. Din Andreas. Goddag. God dag. Träffas fru From? Nej, hon är lite förkyld. Hon har gått och lagt sig. Jaså? Ja, hon var på och lånade min telefon i eftermiddags och så glömde hon sin väska. Nej, men titta. Ska jag ta hand om den då? Snäll. God dag. Nej, god dag. Vill inte stiga på tankonjet, det är lite ruggigt tycker jag. Ja, det var ju hemskt vänligt, men jag har faktiskt en del som jag måste bestyra. Kom igen någon annan gång då. Ja, tack hemskt gärna. Ni är hemskt välkommen. Välkommen tillbaka. Tackar. Nu ska du få smaka. Nu ska du få se här. Ja, det var väl inte dumt. Det var väl inte dumt. Nu får vi se vad de har gjort med dig, lilla gubben. Va? Förlåt mig. Jag blev orolig. Jag kom förbi. Jag
tänkt om det möjligen hade hänt er någonting eller? Nej då, det gjorde ingenting. Ni förstår, jag har lite svårt att sova på nätterna ibland och det händer att jag somnar så här på dagen utan vidare. Förlåt att jag väckte er. Adjö då. Adjö så länge. Detta möte resulterar i en invitation till middag. Av oklara bevekelsegrunder tackar han ja och klär sig i vit skjorta, slips och mörk kostym. Stämningen är varm, älskvärd och öppenhjärtig. Och han känner en plötslig tillgivenhet för dessa människor. Jag har gjort det så hemskt fina, ni är så tjusiga. För din skull. Och jag är faktiskt inte van vid det. Jag är ingen eremit alls som Elis är. Tvärtom, jag tycker det är hemskt roligt att få träffa människor. Men det blir ju de samma här grannarna här nere. Och det var så hemskt. Men det var så roligt att få träffa Jag hoppas att du inte blir uttjatad på oss. Du är så Redo att träffa samma igen. när du vill. Nej, men jag trodde att Gud hade skägg när jag var liten för att jag kommer ihåg att jag satte knä på pappa och så läste vi en bok som heter Ljus. Om hur världen blev till. Och så hade han, det var en bild så här på Gud som flög över jorden och han hade armarna utbredda så det var inte vingar men han hade några skynken som flög så här. Och så var han alldeles nära jordytan och liksom bara, han var hemskt vacker med ett stort skägg och bara låg så här. Och det fick mig att tro på Gud, fast mina föräldrar inte alls trodde på Gud. Så visste jag att jag har sett honom i boken, va? Det Så låter levande. Ja, Tror du på Gud nu då? tror jag på Gud, Elise. Tror kanske inte på det tryckta ordet heller längre. Nej, men jag tror på Gud. Nej. Du tror på Gud? Om Om du hade ett barn där skulle du berätta för dem om Nej, jag skulle inte lära dem att tro på Gud. Det skulle jag inte göra. Jag vet inte hur jag skulle vara om jag hade barn. Jag skulle nog inte klara upp det alls. Ja. Jo, du ska. Nej då. Det är svårt. Det är svårt för att det... Vadå? Du skulle låta Nej, barnet det är bestämma bra. själv kanske. Ge barnet lite alternativ. Va? Ja, jag tror det. Andreas. Ja. Jo, när jag far till Milano för att förverkliga den stadens stolta dröm om ett kulturhus så tycker jag du ska komma ner och hälsa på mig. Det är en mycket intressant stad. Enormt stor och full av enormt fula och tarvliga och äckliga människor. Är det därför du vill Nej, inte så får komma man dit? inte säga. Det är riktigt, så får man inte Därför säga. du ska komma dit. Men dessa människor ska nu alltså beredas möjlighet till kulturella aktiviteter och detta måste du naturligtvis komma ner och se på hur detta ska bli en realitet. Ett formidabelt monument över Är du rätta människan att bygga den? kulturell tillgjordhet. Ja, visst. Är det Det är ditt precis- kulturhus du benämner på Men det det- sättet? Ja, visst. Visst är det det. Det är väl en Hur kan du förakta ditt jobb sådant? Hur kan du säga så? Jag föraktar det inte alls. Jag tycker det är utomordentligt viktigt att jag verkar och pågår så att jag kan tillfredsställa dina behov, framförallt de ekonomiska. Det här är så styggt. Men du, varför har du tagit det här jobbet för att? Jag Det är tycker bra. att det är mycket roligt att rita hus. Jag är en mycket framstående arkitekt. Jag är mycket smickrad av anbudet. Det finns en massa skäl. Men du, vad innebär ett kulturhus, allvarligt talat? Vad innebär det egentligen? Vad ingår i ett Det är gravmonumentet över den totala meningslöshet i vilken människor utav vår sort lever. Ja, men varför driver du med det då? Varför driver du med det? Varför bygger du ett kulturhus som du inte tror på? Varför sysslar du inte med någonting som du verkligen tror på, som är sant inom dig själv? Jag skulle gå totalt sysslolös. Hur gör du själv? Totalt sysslolös. Ja. Jag försöker att syssla med saker jag tror på. Ja. Jag försöker att leva i pakt med någon form för sanning. Ja, men hur ska du veta vilket som är det rätta där? Ja, men människor känner väl inom sig själv vad som är sant och vad som är rätt. Jag menar, vi misslyckas, men jag tycker att man ska försöka att sträva efter en form för själslig fullkomlighet. Har du misslyckats Misslyckas någon du gång? ofta? Jag har inte misslyckats i det som har varit det viktigaste för mig, nämligen att leva i ett förhållande med en man. Med den man jag var gift med, Andreas. Vet du varför jag inte misslyckades med det? Det var för att vi två levde i en harmoni som kom sig av att vi var sanna mot varandra, att vi var ärliga mot varandra, att vi trodde på varandra. Om jag skulle ha en inställning till mitt äktenskap som du har till ditt kulturhus, så skulle inte jag suttit här idag, så skulle inte jag haft fina minnen, lyckliga minnen. Jag skulle inte haft någonting att tro på, men nu har jag någonting att tro Nej, jag på. förstår.
Nej, det var Ja, men- jag var tvungen att sätta mig översättaren hela tiden. Jag fick gå till väg. Det regnar ju förskräckligt. Hur ska du komma hem ikväll? Ja, jag har min regn. Du får sova här. Ja, naturligtvis, Kan du Andreas. få sova? Ja, naturligtvis. Vi har ett Andreas, stort det här- fint gästrum. Nu dricker Saken vi är lite klar, kaffe. det är Ja, klart. du får Det är klart. Vad säger du i frukost? Ja. Ja, inte Skål, precis. skål. Ja, det är för tidigt bara. Vill du ha lite kaffe? Elis, är du där? Han har en mardröm. Skynda dig på vägen. Förra året fick jag tillstånd att köpa marken där nere till havet. Det här är ju väldigt vackert. Ja, vi är alldeles i fred här. Ja, det förstår jag. Andreas, hörde du någonting i natt? Jag vaknade till ett tag men jag somnade sen igen. Ja, det var Anna. Hon har fortfarande mardrömmar efter den där olyckan. Jag förstår det. Ja, ska vi gå upp till kvarnen då? Så här ser det ut. Varsågod. Oj. I början samlade jag på alla slags bilder. Sådana som jag hade tagit själv och sådana som jag fann i tidningar, tidskrifter, gamla album, antikvariat. Det gäller alltid människor. I den här lådan har du till exempel ätande människor i alla kategorier. Det var ju kolossalt. Här har du sovande människor, människor i våldsamma affekter. Det är hela den här sektionen av lådor med olika underavdelningar. En tid samlade jag enbart bilder av våld och våldshandlingar. Ska du inte slå dig ner? Ja, tack. Som du ser så har jag katalogiserat dem efter beteenden. Det är en alldeles irrationell indelning som jag finner lika meningslös som själva samlandet. Raden där borta är ansikten, närbilder. Jag har tagit bilderna själv och några av dem är intressanta. Jag tänkte förresten fråga om jag fick ta en serie på dig också. Skulle du ha någonting emot det? Nej, inte alls. Tvärtom. Nej då, jag är väldigt smickrad om du. Jag har förresten all tid i världen. Men då säger vi det. Jo, här är det. Andreas. Här har du någonting som kanske intresserar dig. Anna From, 23 år. Lyckligt gift. 7 år före katastrofen. Du har ingen bild på hennes man. Jo då. Jo, visst är det. Jag menar, det kunde vara intressant att se hur han ser ut. Varsågod. Här har du din namn. Säg vad för slags människa var han egentligen, den här Andreas? Han ansågs allmänt vara ett vetenskapligt ljus, men det fick han ju aldrig riktigt tillfälle att visa. Det var en säregen blandning av varmhjärtad beskedlighet och iskall hänsynslöshet. Vill du kanske ha någonting att dricka? Ja, tack. Whisky? Ja, tack. Det är kanske lite för tidigt på morgonen. Nej, tack. Inte idag, tack så. Is? Nej, tack. Jo då, vi var vänner sedan skolåren, men jag kan inte påstå att jag känner honom riktigt. För Anna var han av begripliga skäl en katastrof. Varsågod. Tack. Hon älskade honom intill galenskap. Jag har aldrig sett något sånt. Jag har möjligen läst om det i litteraturen. Jag antar att han också älskade henne på sitt eget besynnerliga sätt. Ja, jag vet inte. Skål. Skål. Förresten, jag är jävig. Min hustru var i 1 års tid hans älskarinna. Ja, jag ska inte klaga. Det gick fullkomligt öppet till. Så en dag så lämnade hon honom. Jag vet fortfarande inte orsaken. Jag har inte vågat fråga. Varsågod. Tack. Ja, vad var det nu jag skulle säga det? Jo, jag skulle vilja påstå... Jag skulle vilja säga att Eva...
Eva, hon har en oerhörd själslig styrka. Ja, jag menar, man kan ju inte tro det när man ser henne. Nej, det har jag faktiskt inte tänkt på. Jo. Hon och Anna har varit oskiljaktiga vänner i många år. Ja. Så är det alltså. Nu vet du det. Skål. Hörs det någonting? Nej, det hörs ingenting. Inte ett jävla dugg. Andreas! Hör du inte vad jag säger? Förbannade människor. Andreas! Hör du Winkelman? Winkelman, Finkelman, Winkelman, Finkel. Andreas! Hör du? Hör du? Hör du vad jag säger? Jävlar! Jävlar! Andreas! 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 Vad tar du det till? Andreas! Du! Andreas! Nej! Upp med dig! Fan, kan du inte sitta här? Upp med dig! Jag ska sparka dig. Så. Ja, det. Ja. Nej. Bra. Fan, sådär.
Ja. Kom igen, sätt dig. Ha lite lugnt. Ska jag koka lite kaffe åt dig. Det blir nog bättre. Åt helvete! Så ja. Så ska vi se. Mellanspel, Liv Ullman, 7. Jo, jag sympatiserar väldigt med Annas sanningsbehov och förstår väldigt gott att hon önskar att världen ska se ut på ett visst sätt. Men det visar sig ju att detta behovet, detta önske om sanning blir en farlig följesvän för henne. För det att när hon märker att omgivningen inte stämmer, att hon inte får det gensvar hon kräver, så flyktar hon själv in i lögn och förställning. Och det är väl det som är svårt med att vara rättron, att man kräver av andra att ha den samma tro. Det ser vi ju idag, hvor tusenvis av människor Hej! Du, jag var här ensam i 3 dagar nu. Jag har så fruktansvärt tråkigt. Jaså? Tänkte jag nog gå ner och hälsa på Andreas. Ja, det var väl en god idé. Han kan ju inte mer köra ut mig. Ska du visa mig ditt hus då? Ja, gärna. Vill du det? Ja, visst. Kom den här vägen. Nej, titta vad trevligt. Ja, det är mitt arbetsrum. Har du läst allt här? Ja, nästan. Kanske inte riktigt allt. Är det bara skrytböcker? Vad är det här då? Det är köket. Titta, Eller det här allrummet kunde ju som vara det heter. jättetrevligt. Var sover du då? Här inne? Ja, här är sängkammaren. Kolossalt vad det såg ödsligt ut då. Tycker du? Anna hade lovat att komma men hon ringde återbud i sista stund. Hon skulle in igen på sjukhuset och opereras i benet. 4:e gången. Stackars Anna. Det var en bilolycka. Både hennes man och lille son dog. Själv låg hon på sjukhuset i flera månader. Fast det där känner väl du till. Det hände ju alldeles här i närheten. Var det här din fru arbetar? Ja, det var det. Det står likadant som när de reste. Är ni skilda? Ja, på sätt och vis är väl kanske det. Var jag indiskret? Nej då. Inte alls. Kommer hon tillbaka tror du? Ja, vi får väl se det. Saknar henne mycket? Förlåt att jag trampar på sådär. Är du hungrig? Mm. Jag har en geologkollega som alltid brukar driva lite grann med mig. Därför att jag inte vågar mig ner i några grottor. Vill du ha lite mera skinka? Nej, jag är så mätt. Always romantic. Jag tar den är fin. Det är en av mina äldsta skivor tror jag. Nej, därför att jag har en sån väldigt sällskräck nämligen. Har jag alltid haft. Mm. Men det är synd därför att faktiskt redan när jag gick i skolan så drömde jag om att få gå ner i en av de där djupa franska grottorna. Mm. Men det blev ju ingenting utav det. Den är fin den här va? Jo. Elis avsky när jag dansar. Han blir så generad så. Jaså? Elis är så fruktansvärt trött på mig. Nej, det tror jag inte. Jo. Jag vill vara en liten del av en stor allmänna tröttheten. Det är bara det att världen är tämligen likgiltig för Elis sarkasmen. Men inte jag. Jag vill bara ge igen. Får jag lite mer. Jag vet bara inte hur jag ska göra. Tack. Hej då. Skål.
Elis är en fantastisk människa. Ja, det är han verkligen. Jag tycker mycket om Elis. Det värsta av alltihop är att jag älskar honom. Jag menar älskar. Det finns ingen annan benämning. Jag vet bara inte hur jag ska bära mig åt för att visa honom min kärlek. Andreas, vad blir det med oss? Varför blir det så här? Vad är det för ett dödligt gift som bara fräter sönder det bästa inom oss och lämnar skalet kvar? Ja. Jag är så trött. Är du det? Jag blev så sömnig av vinet. Ja, man blir lite däven. Du, kan inte jag få sova lite här hos dig? Ja, visst får du det. Får jag det? Ja, du kan väl lägga dig in i sängkammaren. Eller lägg dig på soffan där ute, det kanske är ännu bättre. Stör jag inte då? Nej, inte alls. Du förstår, jag har inte sovit på hela natten, jag har bara gått omkring. Här ska du få någonting skönt över dig. Här ska vi se. Tack. Så där. Så där. Så. Så Det är då. fint. Så då. Kvarten. Kom. Kom här. Åh, där. Så. Här ska du få lite värme till. Hej. Så gott. Hej. Såg du? Såg du bra nu? Ja, jättebra. Nej, men oj. Jag måste ha sovit i flera timmar. Och du, kan få låna din telefon? Jag måste ringa till Elis. Han skulle bort till några vänner på middag. Visst. Vänta lite så kommer jag med lampan här. Se nu. Här ser du. Så där då. Tack ska du ha. Vill du vara i fred? Nej. Hallå? Hej min älskling. Förlåt att jag ringer så sent. Vad, hade ni redan satt er? Du ska ringa lite senare då? Inte? Nej, du förstår att jag somnade och så sov jag flera timmar. Nej, inte alls. Det är så bra allting. Du, jag mötte Andreas när jag var ute och gick. Nej, nu är jag ensam. Ja, nej, det är bra allting. Ja, var rädd om det då. Kommer du på torsdag då? Säkert. Men nu möter jag dig vid flygplatsen. Tänk snällt på mig. Hej. Du tycker väl att jag var dum som sa att jag var ensam? Nej då. Du förstår, jag skulle bli rasande om man visste att jag var här. Uff, jag måste se ruskig ut. Tar du en kam och en spegel och låna mig? Ja då. Jag har en i sängkammaren. Här var dystert. Nej, oj. Men då ska jag tända. Du förstår, Elis är inte alls svartsjuk eller så. Eller kanske han är det i alla fall. Han ska åka till Milano. Det är väldigt hedrande det där uppdraget han har fått, fast han skojar så mycket om det.
Han har framgång, han. Evighet. Amen. Och det är svårt när man en dag inser att man är alldeles meningslös. Att ingen behöver en fast man bara står där och vill ge av sig själv. Det är väl mitt eget fel, men det är alldeles förlamande. Du förstår att jag vill uträtta så mycket och göra upp så mycket planer. Och så talar jag med Elis och så säger han, inte ska du göra så, inte ska du göra så, du ska göra så. Och så rinner allt sammans ut i sanden för... Nej. Jag ska inte skylla på Elis. Jag ska inte. Allting går på tok för mig. Och Elis hade sagt... Jag skulle inte skylla på er. Jag skulle inte. Hallå? Det är Elis Argerud, tjenare. Hej. Jag har ringt där hemma gång på gång. Men det är ingen som svarar. Hon brukar ju vara vaken hela nätterna så det känns oroligt att hon inte svarar. Vill du vara snäll och gå ner och se till att allting är i ordning? Om allt är väl så vill du vara snäll och hälsa Eva att jag blev orolig. Hon behöver inte ringa. Så hör du av dig själv så fort som möjligt. En gång var jag med barn. Kunde jag inte sova alls. Tog de in mig på sjukhus så att jag skulle få sova. Tänkte söva ner mig några dagar. Så av misstag så gav de en för stark injektion. Jag somnade inte men barnet dog. Elis var hos mig den gången och vi grät tillsammans. Elis grät också. Det har väl aldrig hänt varken förr eller senare. Sen dess har jag inte fått några barn. Lika bra det. Jag tror det är bättre. Måste du gå?
Har du sett vad ful jag är? Se på mig, Andreas. Har du någonsin legat med en tristare kärlekspartner? Säg att jag har fel. Ja, du har fel. Du har varit så snäll emot mig, Andreas. Jag kommer att sakna det Vi fruktansvärt. ska träffas snart igen. Du får inte vara orolig bara. Inte vara rädd. Jag måste skynda mig så jag inte missar färgen. Ja. Ringer du till mig? Ska jag göra det? Ja, gör det. Eller du kan väl skriva. Vill du hellre att jag skriver? Ja, det är bättre Jag att ska du försöka göra det. Du, när kommer du tillbaka? Om 2 veckor i påsk. Men då kommer jag med Anna och Elis. Du kan väl komma ensam? Jag vet inte, jag tror inte det. Bara några dagar. Jag ska försöka. Nej, titta, här kommer. Jag kommer då. Ta hand om honom. Ska jag? Ja, du får honom. Så sover du bättre. Man börjar förstå att en galning härjar på ön. En morgon finner Olsson 8 av sina får dödade och hemskt sargade. Polisen gör undersökning och anställer förhör. Det visar sig att andra fall av grovt djurplågeri har inträffat under de senaste månaderna. Andreas för sin del anser att han bör berätta hur han funnit sin hundvalp. Vreden och misstänksamheten rör sig åt olika håll på ön. Det går bra att gräva ner djuren nu. Ja, jag träffade en av poliserna igår på färjan. De har inte något spår, men folket här, de misstänker Johan Andersson ute på Skir. Han har varit på sinnessjukhus och redan det är ju misstänkt. Så lever han ensam, totalt isolerad, talar inte, saknar umgänge och har inga djur. Ja, jag fotograferade honom för några år sedan. Jag tog fram dem nyss. Ja. Här. Då var han ganska sällskaplig, men sen blev han indragen i någon process som han förlorade och det tog knäcken på honom och sen dess så lever han isolerad. Jag har funderat lite på din ekonomi, Andreas. Apropå det där lånet som du ville att jag skulle skriva på. Ja, det vore ju... Ja, jag tror nog att jag ska kunna hjälpa dig.
Skär ner en lampa kanske? Nej, det är inte Är det säkert? Nej, det går bra. Min advokat kan ju sen göra upp en amorteringsplan. Ja, jag är hemskt glad om du vill alltså. Det skulle naturligtvis röra sig ändå, men vill du göra det så är jag mycket tacksam. Tycker du kanske att det är varmt? Nej, det är inte farligt. Det är bara ett enda litet problem. Du måste faktiskt tjäna lite pengar så att du kan klara livet och amorteringarna. Har du kanske något förslag? Nej. Nåja, ännu så länge är det ju ingen fara på taket. Medan du funderar så skulle du kanske vilja skriva ut mina anteckningar. Jag har gjort en jätteutredning om det här förbaskade kulturhuset i Milano. Ja, det vore kanske en bra idé. Ja, det vore väl. Vill du vrida huvudet lite mer över till vänster, men se rätt in i kameran. Se rätt in i kameran. Nu har du hakan lite för högt, sänk lite grann, så ja. Och så om du vrider huvudet långsamt över till höger med blicken kvar i kameran, så ja, liten bit till. Stilla nu, stilla, så. Tack, stilla så, stilla så. Tack så bra, tack. Whisky. Nej, tack. Nej, tack. Du ursäktar kanske om jag super på. Nej, visst. Drick du bara. Jag inbillar mig inte att jag når in till människofälen med det här fotograferandet. Tro för fan inte det. Jag kan bara registrera ett samspel och ett motspel av tusentals stora och små krafter. Sen ser du på bilden och fantiserar. Alltihop är nonsens. Lekar, dikter. Du kan inte läsa en annan människa med något som helst anspråk på visshet. Inte ens brutal fysisk smärta ger alltid utslag. Hon visste inte att jag tog den här bilden. Hon hade just fått ett av sina migränanfall. Ja, det är förbannat intressant. Hej! Förlåt att jag stör. Hej. Jag skulle bara lämna lite post. Jag ska gå med samma. Du, Falkman undrar vilka termostater Ja, men det som där ska man kunna klara själv. Ja. Du kan väl hålla Andreas sällskap så länge. Andreas? Ja. Jag vill bara att du ska veta att jag inte alls är ond eller svartsjuk eller något sånt. Anna berättar för mig om er. Jag tror ni är mycket förälskad. Jag tror det, men det är svårt att veta någonting om Annas känslor. Jag tycker så mycket om er båda två. Jag tycker så mycket om dig, Andreas. Jag tänker på det nästan jämt. Kära du. Kära du. Kära du. Shh. Du ska vara försiktig med Anna. Jag kan inte förklara vad jag menar, men du ska vara försiktig. Vad är det, Elis? Varför ser du ond ut? Det är alltid bagateller som gör mig rasande. Nå, ska vi fortsätta vår lilla seans, Andreas, eller är du kanske trött? Nej, då inte alls. När får vi lunch? Det är lunch om en timme. Hej då. Du har suttit i fängelse, va? Ja, jag har suttit i fängelse. Nå? Det var en paniksituation. Jag blev fälld för checkbedrägeri. Sen åkte jag fast för fortkörning i berusat tillstånd. Sen slog jag en polis på käften. Och nu drar du undan som en slagen hund. Jag är en slagen hund. Bits du då? Ja, det får du väl se. Nej, förresten. Jag tror inte det.
Anna och Andreas bor tillsammans sedan några månader. Hon ägnar sig åt översättningsarbeten och han har accepterat Elis förslag. De lever i en anspråkslös lycka utan egentliga slitningar eller passioner. Det är vårvinter. En dag börjar Anna helt plötsligt berätta om sitt äktenskap. Ja, vi levde i fullständig samhörighet. Vi tänkte samma tankar. Vi var tillsammans i allting. Förstår du vad jag menar? Jag vet att det låter löjligt överdrivet nu när jag berättar, men det är så svårt att beskriva hur två människor verkligen går upp i varann. Det finns liksom bara banala ord som inte alls täcker upplevelsen. Inte sant? Och barnet blev en fantastisk upplevelse för båda två. Allt som hade med barnet att göra. Förstår du? Ja, sen så tog jag min examen och fick en lärartjänst och Andreas fick sin docentur. Vi hade köpt en liten villa utanför stan och den inredde vi allt eftersom vi hade råd. Vi byggde upp någonting tillsammans. Jag vet inte vad jag ska kalla det, men jag har en verklig trygghet. En trygghet. Där tror du nog att Andreas och jag levde ett fullständigt idealäktenskap utan slitningar, men så var det inte. Vi hade våldsamma uppträden, men vi infekterade aldrig varandra med grymhet eller misstänksamhet. Och vi var alltid fullkomligt ärliga. Det fanns inte skymten av förställning i vårt förhållande. Andreas bedrog mig en gång. Det trodde du inte, va? Jo, det han bedrog mig. Men han kom genast och talade om det för mig. Och då kände jag ju hur han älskade mig. Och då gick det över. Och vi blev ännu mer rädda om varandra. Det värsta var en gång när han reste ifrån mig. Men jag letade reda på honom. Och då ångrade han sig och kom tillbaka. Och vi kom varann ännu närmare än förr. Så var det en lördag söndag. Vi bodde här ute tillsammans med vår lilla pojke. Vi hade fått låna Evas och Elis hus. Det var på söndagen, men jag hade just ätit. Andreas ville sova lite, men jag ville att vi skulle åka en tur upp till Kyrkoryn, du vet. Så fick jag det som jag ville. Och vi åkte. Andreas hade druckit lite, så han lät mig köra. Jag körde inte alls fort. Vi var på hemskt gott humör. Det var halt på vägen och så började bilen åka fram och tillbaka. Andreas försökte ta tag i ratten. Men då åkte vi av vägen och ner i diket, tvärs genom stenmuren och in bland träd. När jag vaknade så såg jag ett bilvrak och en man som satt med halsen avskuren och halva kroppen genom vindrutan. Lite längre bort låg en liten pojke. Han hade kastats ut genom bildörren. Han låg med huvudet i en konstig ställning. Jag minns att jag tänkte att det var en förfärlig olycka. Att det inte finns någon här som kan hjälpa de stackars människorna. Och så kom jag mig på vägen och långsamt började känna hur det gjorde ont i ena sidan och i benet. Jag kände att jag släpade benet efter mig. Och så såg jag blod. Det var blod överallt.
Och ena benpipan stack ut genom strumpan. De fann oss efter flera timmar. Jag trodde inte att livet skulle se ut på det här sättet. Jag trodde inte att livet skulle vara ett dagligt lidande. Goddag. Hur står det till? Har den kört fast? Jo, Ska vi hjälpa till? ja. Hej! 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 De kommer att slå ihjäl mig. Varför skulle någon vilja göra det? För det där med djurplågeri. Det här kom infarande genom fönster. Din helvetes djurmördare och nidig. Vi ska göra med dig som du gjort med djuren. Genom det där fönstret kom det. Som jag skulle vara djurmördare. Ja. Ja, men om Johan vill så ska vi gärna tala med polisen. Jag bryr dem sig om dig. De har redan varit här. Kan inte Johan resa härifrån då? Vad skulle jag ta vägen? Ja, men någonting måste man väl ändå kunna göra. Vad då? Så ska vi ta ändra på antennen här. Ja, men stopp du nu då. Så där. Det har varit en fågel. Den kanske gjorde sig illa. Bäst vi går och ser efter. Jag ska hämta ficklampan. Det är bäst att slå ihjäl den. Här. Den kunde inte ha överlevt, eller hur? Nej då. Det var alldeles förstört. Så nu ser vi i alla fall lite bättre.
Vad tror du det kom sig av att fågeln var ute och flög så där ensam på natten? Jag vet inte. Han var kanske rädd för någonting. Du, erkänn att Eva och du hade ett förhållande när hon bodde ensam här i höstas. Det var faktiskt inte så. Eva är fullkomligt skyddslös. Hon kan inte försvara sig. Vem som helst kan göra vad som helst med henne. Mig behöver hon faktiskt inte försvara sig mot. För mig är Eva en kvinna som jag tror till slut inte längre orkar med medvetenheten om sin egen sammanhangslöshet. Och detta att inte vara någon, att bara vara en produkt av vad andra gör en till. Och att aldrig egentligen få någon vila eller uppleva ett egenvärde. Det gör att jag tror att hon försöker begå självmord. Men ett självmord är ju egentligen ingen lösning. Det är ytterligare en egocentrisk handling. Och jag hoppas att man lyckas rädda henne. Jag hoppas att när hon vaknar ska hon ha genomgått någonting som gör att hon känner sig befriad ifrån sig själv. Att hon kan se på sitt gamla jag med ömhet och värme men egentligen utan någon saknad. Och jag tror att hon väljer att till exempel bli lärarinna för hörselskadade. Därför att hörselskadade är ju människor som lever i en ännu djupare isolering och ensamhet än vad hon någonsin har gjort. Jag tror hon kommer att uppleva en väldig befrielse. Och en nåd. Och sen? Nej, det var inget mer. Jag existerar här bara som en formalitet. Lampan slocknade. Nej, du stryper mig. Varningarna finns på undersidan och det manifesterar sig oväntat. Anna berättade en dröm, en lång sammanhängande dröm som hade drabbat henne vid påsktiden. Jag var ensam på vägen. Jag kände en ohygglig längtan efter gemenskap. Efter en famn. Efter vila. Samtidigt en vetskap att detta var borta för alltid. Får jag följa med dig hem? Nej, det går nog inte. Vi får inte ta emot främlingar längre. Det är förbjudet. Vi har bytt lås på alla dörrarna. Varför det? Jag vet inte, det är bara så. Kan du inte stanna lite? Nej, jag måste springa. Stanna! Stanna! Jag vet inte var jag är någonstans. Var det här för en plats? Kan ni inte hjälpa mig lite?
Vem är den kvinnan där borta? Hennes son ska avrättas. Hon är på väg till avrättningsplatsen. Förlåt mig. Förlåt. Ja, goddag. Vi skulle gärna vilja prata några ord med om det går bra. Ja, visst, det går fint. Varsågod. Tack för det. Jo, det är nämligen så att Johan Andersson på Skir, det hittade vi död och han har efterlämnat det här brevet till er. Yes. Adresserat. När hände detta? Ja, vi hittade honom hängd idag. Han hade krossår i huvudet och verkade misshandlad. Ni är förstås angelägna att få reda på vad som står i det här. Ja, tack. Och vi gärna vilja ha tillbaka brevet så att det kan vara någon hjälp för vår utredning. Kära Andreas. För några timmar sedan var här några personer och sade att jag var en niding och att nu ska jag ha straff för detta. De tog mig i håret och drog ut mig på gården. Där började de slå mig i huvudet med knytnävarna och spottade på mig. En av dem, det var en av de yngre, tog en stor sten och slog den i min skalle. Jag blev förvirrad och sade att jag var oskyldig. De sade att om jag erkände skulle de låta mig vara i fred och icke slå mig vidare. Då sade jag att jag skulle erkänna. Då sade jag att jag skulle erkänna och då slutade de att slå mig i ansiktet med knytnävarna. De ställde upp mig mot väggen och sade att jag skulle berätta. Jag sade vad som helst som jag tänkte att de kunde bli nöjda av att höra. Då jag inte hade mer att hitta på slog de omkull mig på marken. En av dem ställde sig över mig och pissade mig i ansiktet. Men jag kunde inte värja mig eftersom jag var mycket trött. De började att sparka mig där jag nu låg. Jag fick mina glasögon söndertrampade och mina löständer föll ut ur munnen och jag kunde icke senare finna dem. Till slut vet jag icke mer vad de företog sig med mig eftersom jag svimmade av. När jag återigen vaknade vore de försvunna med sina bilar och jag kunde taga mig in i huset. Jag kände nu att jag icke ville leva längre. Eftersom jag icke längre kunde se någon människa i ögonen. Därför vill jag icke leva längre. Jag skriver detta brev till dig, kära Andreas, eftersom du alltid har varit god emot mig och alltid efterhört min hälsa. Med hjärtliga hälsningar. Ja, tack. Då var det allt för oss då. Tack. Jag kan få det tillbaka sedan kanske. Ja då, så fort utredningen är klar så ska det gå bra. Ja, adjö. Adjö. Hanna? Hanna? Du?
Anna! Ja, så där är du. Vad har du för dig? Jag ber för Johan. Du ber ju bara för din egen skull. Gå till mig. Lämna mig i fred. Gå till mig. Jävla usel teater. Jävla teater. Ja, det där går an. Nej, det ser ut som ett svinhus. Det där kan man inte ha. Får jag se? Ja, det där kan gå an. Den där kan du få. Ja, det. Ja, det. Det kan du få efter farfar, varsågod. Jag tror den där radion, den behåller jag. God dag. Jo, jag fick ju ett brev härifrån Johan. Jaså. Anna och Andreas har nu levat ett år tillsammans i relativ harmoni. Då och då har de råkat ut för smärre sammanstötningar som resulterat i gräl och försoningar. Oftast var det fråga om missförstånd eller utslag av dåligt humör, men de ord som förekom var aldrig giftiga eller infekterade. Anna hade fått ett stort översättningsuppdrag och Andreas fortsatte att arbeta åt Elis Vergerus. Jag har lite ont i huvudet. Jag vet inte vad. Det är väl antagligen vädret, eller kanske jag håller på att bli förkyld. Jag ska lava något varmt till dig. Vad snäll du är. Ska bara göra färdigt det här kapitlet. Det är ganska spännande, ska jag se det. Du har cancer i själen. Du borde opereras. Du skulle strålbehandlas av medicin. Du har svulster överallt. Du får en hemsk död. Vad gör du? Jag sitter och tittar på ett fotografi. Hoppas det inte är någon gammal älskarinna. Hur kan du tro det? Vad tänker du på?
tänker på cancer. Och det skrämmer mig. Vad tänker du på själv? Jag tänker på ingenting. Jag tänker på lögnerna. Vad då för lögner? Andreas! Andreas, vi skulle resa någonstans. Vi skulle komma bort härifrån. Jag vet det skulle betyda mycket för oss båda. När du talar om att resa så vill jag ju så gärna säga ja. Vad tänker du på, Andreas? Jag vill säga att vi kan tala med Elis. Han kan låna oss pengar. Men på samma gång så växer det upp en vägg. Jag kan inte tala. Jag kan inte visa att jag är glad. Jag ser ju i ditt ansikte. Jag vet ju att du är du. Men jag når dig inte. Förstår du vad jag menar? Jag förstår hur du menar. Jag förstår mycket bra, Andreas. Jag är utanför den här väggen. Det är jag själv som har ställt mig utanför. Som har flytt, som någon sa. Till slut ser man så långt bort. Jag förstår, Andreas. Jag förstår hur underligt det är. Ja, det är underligt. Jag vill ju vara varm och öm och levande. Och jag vill bryta upp. Men du vet hur det är, inte sant? Det är som en dröm. Man vill röra sig, man vet hur man ska göra, men man kan inte. Benen är omöjliga, armarna tunga som järn. Man vill tala, men man kan inte. Jag är så rädd att bli förödmjukad. Det är ett evigt elände. Jag har tagit emot förödmjukelserna och de har gått in i mig och där har de stannat. Förstår du hur jag menar? Förstår du mig? Jag förstår hur du menar. Jag förstår det. Det är ohyggligt att inte vara lyckad. När alla människor anser sig ha rätt att bestämma över en. Deras välvilliga förakt. Den där korta lusten att trampa på någonting levande. Jag förstår, Andreas. Du behöver inte. Jag är död, Anna. Nej, jag är inte död. Nej, det är fel. Melodramatiskt. Jag är inte alls död. Men jag lever utan självaktning. Jag vet att det låter kanske löjligt pretentiöst. Eftersom nästan alla människor tvingas leva utan någon känsla av egen värde. Förutmjukade i grunden och halvkvävda, nerspottade. De lever bara. De vet ingenting annat. De vet inget alternativ. Även om de visste det så skulle de aldrig sträcka sig efter det. Förstår du mig? Kan man vara sjuk av förutmjukelse? Eller är det en sjukdom som vi är smittade av allesammans, som vi måste leva med? Det talas så mycket om friheten. Så är inte friheten ett fruktansvärt gift för den förutmjukade? Eller är ordet frihet bara en drog som de förutmjukade måste använda för att kunna uthärda? Jag orkar inte leva med det här. Jag har gått ur. Ibland är det nästan outhärdligt. Dagarna släpar sig fram. Jag tycker att jag ska kvävas av maten jag sväljer, skiten jag lägger ifrån mig, orden jag säger. Ljuset, dagsljuset som kommer varje morgon och skriker åt mig att stiga upp. Eller sömnen som alltid är drömmar som jagar mig en hit en dit. Eller mörkret bara. Som tassar av spöken och minnen. Har du tänkt på en sak, Anna? Att ju värre människor har det, desto mindre klagar de. Till slut är de ju alldeles tysta. Trots att de är levande varelser med nerver och ögon och händer. Väljer mer av offer och bödlar.
Ljuset som stiger och sjunker alldeles tungt. Kylan som kommer. Mörkret. Hettan. Lukten. Och alla är tysta. Vi kan aldrig resa härifrån. Jag tror inte på några uppbrott. Det är för sent. Allting är för sent. Jag tror att Elis Vergerus tycker att det är hyckleri att förfasas över människornas dårskap och att det är slarv med känslor och ropa efter anständighet och rättvisa. Han har bestämt sig för att människornas lidanden ska inte hålla honom vaken på nätterna. Han tycker att han är totalt likgiltig i både egna och andras ögon. Och att det är hans... Ja, det är de villkor under vilka han lever, annars kunde han inte fungera. Vad ska du göra idag då? Vad ska du själv göra? Okej. Fråga vad du ska göra idag. Du förstår att det är slut nu, va? Svar då! Så länge du inte ger mig ett giltigt skäl så har jag ingenting att säga. Du har ju din fulla frihet. Du kan ju gå när du vill, hur du vill. Jag tycker du ljuger, Andreas. Du ljög om ditt äktenskap. Du ljög om din skilsmässa. Jag vet sanningen om dig. Alltså, du vet sanningen om mig. Jag vet hurdan du är. Jag tycker du är föraktlig. Jag tycker du är en parasit. Jag tycker hemskt illa om dig, Andreas. Ett helvete att leva här med dig. Jag har längtat härifrån hela tiden. Stackars Anna. Du hade ju så bra, var ju så lycklig innan vi träffades. Jag hade i alla fall någonting. Jag hade ett lyckligt minne av min man och vår kärlek. Och då har du inte nu. Jag trodde på sanningen. Jag levde i sanningen. Du gjorde det. Det har du förstört någon med dina jävla lögner. Sluta nu, Anna. Du bestämmer inte över mig. Jag säger vad jag vill för dig. Skrik inte åt mig. Jag talar hur högt jag vill för dig. Du Skrik inte befalar åt inte mig. över mig. Du kan dra åt helvete. Du kan dra åt helvete. Du befalar inte över... Så.
Anna? Det var någon som hade tagit sig in i stallet och hade en bensindunk med sig. Så slog han ut 20 liter bensin över hästkraken som stod bunden. Så slängde han med den tändsticka i halmen och sprang därifrån, och som fan. Låste dörren utifrån och nyckeln tog han med sig för säkerhets skull. Hästen stormade omkring där inne och folk stod utanför och försökte slå in dörren. När han fick upp den då rusade hästen ut och sprang omkring här, brinnande. Ja, jag kommer. Han hade en förjävlig livskraft. Du, Anna. Jag vill bli fri. Jag vill ha tillbaka min ensamhet. Jag orkar inte leva så här. Vi skulle kanske ha klarat om vi verkligen älskade varandra, men nu gör vi ju inte det. Då är det ju enklare att skiljas. Inte sant? Sannar också. Man måste ju leva i sanning, inte sant? Minst enligt ditt sätt att se. Så låt oss alltså nu för en gångs skull vara sanna. Varför svarar du inte? Kom ihåg att du glömde din väska hos mig en av de första gångerna vi möttes. Ja? Du lånade telefonen, kommer du ihåg det? Jo, du glömde din väska och jag hittade din mans avskedsbrev i väskan. Och jag läste det. Stackars Anna. Du har inte någon vidare framgång med dina män. Antingen så måste det ju vara fel på dig eller också på dina män, inte sant? Du talar alltid om sanningen och att man måste leva i sanning. Tänk vilket fruktansvärt bedrägeri. Jag minns när du talade om ditt äktenskap, om all lycka, all kärlek. Det var ju lögn. Lögn. Det var ju lögn, Anna. Lugna ner dig nu. Tänker du ta livet av mig precis som du gjorde? Du är inte klok. Du är alldeles galen. Men vad är det med dig då? Säg någonting. Varför kom du förresten och hämtade mig då, vid branden? Jag kom för att be om förlåtelse.
Den här gången kallades han Andreas Winkelman.